De flesta av våra förtöjningstampar har inbyggd ryckdämpning. Men om man har lite kortare längder på sina tampar, eller om man har tampar som inte har inbyggd ryckdämpning, eller om man har en hemmahamn som faktiskt kräver att man har fysiska fjädrar på sin tamp, då rekommenderar vi en sån här bungee. Väldigt smart liten grej som man kan sätta på sin tamp så här, även efter dess att man har förtöjt. Man behöver inte hålla på att dra igenom en hel lina. Så, fjädrar jättefint. Man kan sätta på flera stycken om man vill eller behöver, beroende på. Bungee kommer i 2-pack.